Idag blev det klart att Västtrafik köper 40 nya tåg från Bombardier för cirka 3,8 miljarder kronor. De nya tågen som ska rulla genom Västra Götaland kommer att slutmonteras i Tyskland. Om cirka fyra år då ska de första vagnarna tas i bruk. Och maxhastigheten blir 200 km i timmen.